jag funderar ju på det här med att anpassa det, och då skulle jag gärna vilja dela in det i två delar. Dels det här med den försäljningsmässiga delen, och sedan så har vi den design- och utformningsmässiga delen. Om man börjar titta försäljningsmässigt så tittar man ju på vad man vill marknadsföra, och då har man ju både tjänster och produkter. Det får vi inte glömma, för det är väldigt produktfokuserat oftast när man pratar om mässor, men även tjänster går utmärkt att marknadsföra. Så då krävs det att man har mycket bra kommunikation. Det är mycket storytelling. Man kanske vill verifiera med ett antal kunder som anlitar tjänsten idag. Man fångar besökaren till exempel med seminarier. Det kan vara att man bildar en liten grupp människor som gör en paneldebatt, en diskussion. Om man tittar på tjänsten till business to consumer så är det lite skillnad, för här är det lite mer lättsamhet som måste spegla det jag vill framföra. För att jag måste ju locka och lura kunden att stanna upp hos mig, så jag verkligen får tiden att prata med och engagera kunden. Till exempel om man står och säljer larmsystem eller vad det kan vara för någonting. Då kanske man ska ha en kille som ser ut som en brottsling och lite klädd i fångvaktarkläder eller en polis eller någonting sånt där, som gör att oj, vad är det här? Här händer någonting. Och det gäller att få kunden, alltså i detta fallet besökaren, lockad att stanna upp, så du verkligen får möjligheten att presentera din tjänst. Och på ett annat, lite lättsammare sätt. Och det kanske inte är så mycket fakta som behövs, utan här är det mer att på enkelt sätt, lite bundfångeri skulle jag vilja säga, teater, fånga upp besökaren. Om vi sen tittar produktmässigt på det hela, så business to business då, då är det ju väldigt mycket självklart. Glöm inte att ta med produkten, visa den live och demonstrera den. Och sen att få besökaren att känna på produkten. Det är väldigt många som missar den stora möjligheten ni har med en produkt. Räck kunden produkten, låt dem känna på den, låt dem arbeta med produkten. Är det en maskin, låt dem prova, testa. Och så står du vid sidan om och så pratar de säljargument för kunden. Med till exempel vinster i tid, det kan vara vinster i logistik. Det kan vara tillverkningsprocessförändringar som är gynnsamma för kunden. Det är den typen av fakta som man serverar. Och vinster är idag väldigt intressanta för en business-to-business-köpare. Jag tittar på produkter till business-consumers då. Ja, då är det ju utåtagerande. Till exempel med mycket varuprover. Varuprover som är enkla i små förpackningar som jag delar ut. Man står kanske med en korg utanför den här montern och delar ut produkter. Och får dem att smaka, kommentera tillbaka direkt. Och ja, sen kan man ju anlita, om man har råd, en artist som drar ett framträdande. Skapa lite happening kring det hela. När man pratar design och utformning då, så är det så att om man pratar tjänst business to business, så är det ju ofta då att då kräver du mer sluten miljö. Den får inte vara så öppen så att man sitter på scenen helt öppet och diskuterar, för då är det kanske mer fakta som behöver underbyggande undersökningar. Det är lite mer långsittning med en kund. Det tar kanske en halvtimme att gå igenom de här processerna när man ska förklara produkten med fakta och budskap och en demo. Så där har du en längre tidsaxel, och då måste ju montern också vara utformad på sånt sätt att man får de möjligheterna att interagera med kunden lite djupare, lite tystare miljö, lite mer nice and cozy, sitta tillsammans. Om vi pratar produktmässigt business to consumers, så är det ju självklart då att för att jag ska kunna dela ut mina varuprover behöver jag kanske ha ett antal diskar. Jag behöver kanske ha ett antal mera människor, personal på platsen som agerar ut mot målgruppen. Lite korgar med varuprover i, eller störtsbackar eller ställ eller vad det nu är för någonting. Och framförallt då att man har lite mer flexibilitet i sin kontakt. Man måste vara lite mer pushy, man måste vara lite mer hejsan svejsan och ta kunden på ett annat sätt och locka dem med ett stort leende.